Melodi nummer 5. Är det fel på mig? Linda Bengtzing. Har hittat mannen med rätt kemi. Har hittat mannen med bra fysik. Han är en riktig karl som man vill ha. Trygg familjepar som kan plocka ur en diskmaskin och kan byta olja på min bil. Han är en riktig karl som man vill ha. En trygg familjepar. Men ändå i min fantasi finns en annan i mitt liv. Varje gång jag ser I'm